Hej! Ja, idag så är vi samlade här i Gödestad kyrka och tid för eftertanke som vi brukar ha i fastan. Temat i år är ju gudsmöten och smultronställen. Vi är ju många som har varit ute lite mer under det här året under pandemin och vad har det inneburit för oss? Vad har det tillfört kan man fundera över och hur möter vi varandra och hur möter vi Gud i naturen? Det är de temana som vi har under den här våren och idag så handlar det om fåglarna i Bibeln och fågelskådning. Strax mer om det. Det finns möjlighet att ge ett bidrag till fastekampanjen, alltså vår kollekt, och under fastan så går det till vårt internationella arbete. Och Svenska kyrkan finns på många ställen i världen och inte minst i Afrika och de länder där som är utsatta på olika sätt, inte minst när det gäller pandemin. Så skänk gärna ett bidrag till Svenska kyrkans internationella arbete och fastekampanjen. Vi ska börja med att sjunga en psalm som anknyter till det här med fåglarna och det är 563. Så vi sjunger tillsammans 563. Ja, Ingvar, då hälsar vi dig välkommen hit till kyrkan i Gödestad. Och roligt att ha dig här. Du ska få presentera dig själv och ämnet fåglarna. Men varmt välkommen hit. Tack så mycket. Så mycket roligt att vara i Gödestad kyrka som jag har åkt förbi många gånger men aldrig varit i. Däremot så har jag varit präst i Onsala i omkring 40 år. Och det är också där som huvudsakligen mitt fågelintresse har både uppkommit och odlats. Man kan väl säga att man som präst har goda förebilder när det gäller fågelskådning. Historiskt sett har många präster varit intresserade och det har nog med att göra att de har haft en utbildning som har gjort att de har kunnat tillgodogöra sig allt detta. Men jag har också många likasinnade kollegor idag, det vet jag.
En numera avliden men ganska välkänd evangelikal präst, när man träffat en gång, John Stott. Han var ivrig fågelskådare och han myntade uttrycket orniteologi. Och det tycker jag är ett ganska bra ord. Och hans utgångspunkt är ju detta, se på fåglarna. Det är en uppmaning att studera detta ämne och det har ju Jesus själv sagt. Och det, jag tror inte det är så många fritidssysselsättningar som kan ståta med en direkt uppmaning av Jesus själv att man ska utöva detta. Sen är det faktiskt så också att Jesus understöds av Luther när han kommenterar bergspredikan. Han säger att Gud gör fåglarna till våra lärare och han hänvisar till sparven och näktergalens predikan. Så att jag är i gott sällskap, både Jesus och Luther supportar. Jag sa väl också att jag har haft fågelintresset mest under min tid i Onsala. Jag uppväxt på en lantgård, men det var inte riktigt så spännande just då. Men jag minns att jag läste boken Tyst vår under 60-talet, Rachel Carsons bok, som ju visade hur våra miljögifter gjorde att fåglarna dog ut. Vi använde ju det i mitt hem innan vi upptäckte hur farligt det var. I Onsala så träffade jag en jämnåring som var väldigt duktig på detta. Han heter Örnulf och det är ett väldigt bra namn tyckte jag för detta också. Och han tände entusiasmen. Och det har sedan gått i takt med ett sedan länge odlat fotointresse. Det är ju så att fåglar är lite lättare att fotografera än mycket, många andra djur därför att de finns i vår närmare omgivning. Ja, fågelskåderi. Varför blir man fågelskådare? Man kan skåda för att räkna observationer, tillhöra 300-klubben. Man kan skryta med sällsyntheter. Man kan grotta ner sig i någon speciell art och veta allt om den. Man kan, som många gör, släppa allt för händer och åka land och rike runt för att hitta någon raritet som har kommit vilse. Eller man kan bara mata fåglar i trädgården och glädjas åt dem. Skådare är väldigt olika sinsemellan. Men naturligtvis är det också så att man kan älska Guds skapade natur och vilja veta mer om åtminstone en del av den. Och en sak som man upptäcker är ju att ju mer man vet, desto mer ser man, desto mer hör man av det som rör sig och det ger vår omedelbara närhet. Och så tänker jag ibland på den här rabbinen som menade att när vi möter Gud en gång vid himmelens port, vad är då hans första fråga? Jo, det är, did you enjoy my creation? Njöt du av min skapelse? Jag vågar nog svara ja på den frågan i alla fall. Det här lilla anförandet har två delar. Det första är lite allmänna fakta om fåglar och fågelskådning kan vara bra att känna till. Och sen så tänker jag gå in lite grann på Bibelns fåglar, vad kan det ge oss för tankar? För det finns ju en hel del om det. Några fakta då först. I vårt land så häckar, det vill säga föder upp ungar, ungefär 250 arter. Men observerade är runt det dubbla, alltså runt 500. Och det är ändå en ganska liten del av världens samlade fågelpopulation, där det finns runt 10 000 arter. Så vi är inte så, vi har inte så många här. De landskapen som är mest representerade, det är Skåne och det är Öland och det är Halland. Så vi lever i ett bra landskap om vi vill skåda fågel. Ibland kanske någon undrar hur många fåglar finns det i Sverige då. Jag har ställt den frågan ibland och fått väldigt många olika svar. Men svaret är ungefär 70 miljoner par. Och ett litet kuriosa som kanske kan vara bra att veta också det är att av de 70 miljoner par, alltså ungefär 140 miljoner fåglar, så äter faktiskt våra katter upp mellan 15 och 20 miljoner per år. Det är rätt många det. Vad vi ofta ser är ju att fåglarna flyttar och det passerar över vårt land runt 500 miljoner fåglar. Och kring 85% av våra fåglar är flyttfåglar. Vilken är Sveriges vanligaste fågel? Många vet svaret. Det är lövsångaren. Och den näst vanligaste är bofinken. Lövsångaren är ungefär 13 miljoner par och bofinken omkring 8 miljoner par. Och de leder ganska stort framför de andra.
För sen kommer sånt som rödhaken, mycket populär liten fågel. Kungsfågeln, den allra minsta. Talgoxen. Och koltrasten, som ju är vår nationalfågel. Om ni inte visste det. En annan sak som är också lite speciell är att det är ett förvånansvärt litet antal arter som står för den största delen av vårt fågelbestånd. Lite drygt 70 av de något mer än 250 arterna, alltså 30%, står för 96% av hela fågelpopulationen. Och det betyder att om resten skulle försvinna, bara tänk tanken, och bara 70 arter vara kvar, då skulle det i stort sett i antalet fåglar bara innebära att det var bara 4% som skulle falla bort. Det skulle vara väldigt tråkigt tycker jag. Och följderna av det är inte klarlagda, därför att alla de här arterna, stora eller små i antal, de har sin plats i sitt sammanhang. Ibland så kommer den här frågan upp, hur går det egentligen med vår fågelpopulation? Ökar den eller minskar den? Och då är nog svaret, om man generaliserar lite grann så här, att de som ökar, de som är stabila och de som minskar, det är ungefär lika många, det är varsin tredjedel ungefär. Men vissa arter ökar, andra minskar. Och orsakerna till det, ja, det är naturligtvis klimatuppvärmningen som det talas mycket om. Det förändrar landskapet. Och en annan orsak är ju vår framfart. Vi förändrar landskapet. Jordbruk och så vidare gör att landskapet förändras. Och de arter som då är ganska specialiserade, de har svårt att hänga med. De är mest sårbara. Medan då de arter som kallas för generalister, alltså de som i stort sett äter vad som helst och lätt att anpassa sig och lätt att anpassa sig till människan, de ökar i antal. Tyvärr är det ju så att många är försvunna för alltid och en hel del direkt på grund av vår mänskliga påverkan. Det nästan skrämmande är ju att den talrikaste vilda fågelart som någonsin har existerat, den amerikanska vandringsduvan, som förekom i miljarder, den utrotades bara på några årtionden. Men man har också kommit fram till, inte minst genom den nuvarande pandemin, att vi människor är beroende av att alla arter finns med i kedjan. Därför att när ett led tas bort så händer någonting. Vi vet ju inte riktigt sambandet mellan pandemin, djuren och människan idag. Men vi vet att det kan påverka oss. Kanske genom nya virus. Och därför så ska vi ha klart för oss att miljövård, det är inte bara utsläpp, det är annat också. Kanske att försöka bevara den fågelfauna som vi har. Så långt om lite allmänna fakta. Det kan man läsa om ganska mycket och studera om man vill. Men jag tänkte ju också lite grann fundera över vad om detta som kallas för orniteologi. Vad kan Bibeln lära oss utifrån fågelperspektivet? Och där finns det ganska många uppslagsändar som man kan ta. Man kan ju notera att den femte skapelsedagen så finns fåglarna med som de första, ska vi säga, mer specificerade arterna i skapelsen. Sen om man läser i Gamla testamentet så är det rätt många som nämns. Örnen, gamen, gladan, höken, falken, korpen, ugglan, tranan, storken, tornsvalan, vaktel, duva, sparv, härfågel, påfågel med flera. Och några arter som man faktiskt inte riktigt vet vilka de är. Och om man har det perspektivet och så funderar lite grann över först Jesu uppmaning. Se på fåglarna. De sår inte, de arbetar inte. Vad menar han då? Menar att vi ska strunta i allt? Nej, det gör han naturligtvis inte. Men att vi inte ska oroa oss för allt.
Att vi ska vila i en tillit att Gud som ger fåglarna förutsättningar att hitta mat och bygga bo också har omsorg om oss. Fåglarna tar vara på möjligheterna. Och just detta att tacksamt ta emot vad Gud ger oss och att använda det som det är tänkt. Det är en lektion i tro och det gör ofta de skapade varelserna bättre än människan. Tänkte jag gå igenom några av de här arterna som jag nämnde och se lite grann vad kan man göra för funderingar omkring dem. Och då börjar jag med korpen. Mest för att det är den första enskilda fågelart som nämns i Bibeln. Den släpps ut från arken där allt annat levande är dränkt. Den flyger fram över jorden tills vattnet flyter undan. Och det tycker jag är lite speciellt att tänka på. Den första levande varelsen på land utanför Noas ark. Det är en fågel. Det är inte så konstigt. Men det är denna svarta kråkfågelkorpen. Och den dyker upp igen. Som Guds tjänare som tar med sig mat till profeten Elia under en tid. Och i Jobs bok och i Saltaren så står det speciellt att Gud föder korpens ungar. Och en sak som man kanske inte så ofta tänker på att om man läser Lukas version av bergspredikan där Jesus talar om att se på fåglarna under himlen, då står det faktiskt så här, tänk på korparna. Gud föder dem. Så denna kärva svarta kråkfågeln har faktiskt en rätt framträdande plats bland Bibelns fåglar. Jag började med den därför att den var först, men sen kommer naturligtvis den som kanske de allra flesta ändå känner till och det är duvan. Duvan nämns också i början. Det är den andra levande varelsen från arken. Den kommer med bud om liv och den kommer med den välkända olivkvisten i näbben. Duvan blir glädjens budbärare. Den vittnar om att det råder fred igen mellan skaparen och hans skapelse. Men det finns ändå en annan antydan. Den finns ju med som en association, en antydan om Guds andes närvaro i skapelsen. Guds ande svävade över vattnet, står det i den gamla bibelöversättningen. Så inte riktigt så nu. Men sen är det också så att det knyts ju lite grann ihop vid Jesu dop där andens närvaro i duvans gestalt fullbordar hela treenigheten då Jesu börjar sitt frälsningsverk och Guds röst hörs över honom. Så duvan är på något sätt oerhört viktig. Duvan har vi ofta över dopfunt och predikstol i våra kyrkor. Där har vi symbolen för andens närvaro. På äldre gravstenar åtminstone, kanske inte så vanligt idag, så finns en duva, anden som lämnar människan. Duvan är en offerfågel för de fattiga. Och det beror på att duvan är den enda fågel i Gamla testamentet som är räknas till de rena djuren. Och Jesus ger oss en uppmaning, var kloka som ormar, oskyldiga som duvor. Så duvans sårbara rättframhet är en hållning som kan kombineras med klokhet i lärjungaskapet. Duvan kan vara en plåga ibland i stora flockar när den smutsar ner, men duvan kan också ge oss associationer i många riktningar när det gäller bibelanknytningen. En av de mer imponerande fåglarna och duvans raka motsats, det är ju örnen. Den står ju mer för styrka, kraft, ungdom, att bli ung på nytt som en örn. Det som är spännande med duvan, det som är spännande med örnen, det är dess hebreiska namn. Om man studerar hebreiska så upptäcker man att hebreiskan har inga vokaler, de har bara konsonanter. Och örn heter netzer på hebreiska. Består av tre konsonanter, N och S och R. Men eftersom hebreiskan inte har några vokaler så kan man lägga in vokaler och få andra betydelser av de här tre bokstäverna. Man kan få Nazare, boende i Nazaret.
Man kan få nasir, en som är avskild åt Gud, till exempel Johannes Döparen. Man kan få naser, och det betyder rotskott eller telning, alltså det som vi ser av Isais rot och stam. Och därför blir det ganska spännande med detta. Alla de här betydelserna, de passar ju som beskrivning på Jesus, men inte på någon annan person i den kända historien. Så örnens koppling till Jesu person lämnar många associationer. Sen har ju evangelisten Johannes örnen som symbol. Johannes beskriver hur Jesus kom till jorden med himlen som utgångspunkt. Och kanske är det det som gör att den förknippas med örnen. Örnen är en mycket spännande fågel och en mycket imponerande fågel som kan ge väldigt många tankar. Och det har jag varit med om flera gånger. En annan fågel som naturligtvis också dyker upp lite då och då, det är ju världens vanligaste fågel om man ser det i antal, och det är hönan. Det är den talrikaste av alla fåglar, den är ju odlad på alla möjliga håll i världen, och det är inte så konstigt att det är så. Den blir i Bibeln en symbol för tryggheten, för omsorgen. Hur ofta har jag inte velat samla dina barn som hönan samlar sina kycklingar under vingarna, men ni ville inte. Det är till och med så att Gud liknas vid en höna när han vill visa sin omsorg om oss. Så den här vardagliga fågeln, hönan, kan ge oss associationer om omsorg, om värme och skydd. Jesus talar om sparven också. Och sparven anknyter till människovärdet. Inte en sparv faller till marken utan att Gud faller med. Ni är mycket mer värda än många sparvar, säger Jesus. Så den obetydliga sparven, det finns ju många olika arter som har levt så nära människan så länge, den kan ge oss en antydan om vårt människovärde. Guds omsorg om den som i våra ögon blir marginaliserad och blir obetydlig. Människovärdet är hotat idag på väldigt många olika sätt. Och egentligen så är väl talet om allas lika värde helt och hållet beroende av detta. Vi är skapade av Gud. Och det finns ju också en antydan om att det är skillnad mellan djur och människa. Ni är mer värda än många sparvar. Det är ju inte alla som tycker riktigt så idag. Men ur skapelseperspektivet är det så, och Jesus säger det själv. Det ger oss inte anledning att behandla den övriga skapelsen som vi har gjort. Men det ger oss anledning att ändå se vår mänsklighet i perspektivet. Vi är Guds avbilder. Och det kan den här lilla sparven faktiskt få antyda. Svalan dyker upp i Psaltarens 84:e psalm. Svalans längtan efter boet med ungarna får vara en symbol för vår längtan efter Gud och hans närvaro när vi är i Guds hus. I templet, om vi citerar psalmen. Men mig är det i pandemitider en lite annan association. Vi längtar efter kyrkan, gemenskapen i Guds hus. Många gör verkligen det och plågas av att inte kunna tillfredsställa den längtan, att inte kunna få samlas. Och där kan svalans längtan efter boet med ungarna få vara just den symbolen. Vi kan på något vis associera till den bilden och förstärka den. Längtan efter att vara där Gud är, i hans närhet. Sen tänkte jag ta en liten exkurs, men den är också lite spännande. Och det är, den första är en verklig fågel. Det är pelikanen. Den är inte så vanlig precis i våra trakter, den finns ju inte här. Men en av de lite ovanliga symbolerna för Jesus har faktiskt historiskt varit pelikanen. Det fanns i antiken och ganska långt fram i tiden en föreställning om att pelikanhonan i hotade situationen offrade sitt liv för sina ungar. Om det inte fanns någon mat att ge dem så hackade pelikanen hål i bröstet och matade ungarna med sitt eget blod. Och så dog hon själv medan ungarna överlevde.
Och den bilden, den överfördes i kristen tro som en symbol för hur Jesus offrar sig för att vi ska få leva. Och som en symbol för mässans mysterium, där vi får nytt liv i mötet med honom som dog för oss. Den självuppoffrande kärleken. Om man får chansen att besöka det som kallas för salen i övre våningen i Jerusalem, om man gör en pilgrimsfärd, så kan man på en av pelarna hitta denna bild av pelikanen och ungarna. Så den bilden har funnits med i den kristna traditionen under långa, långa tider. Sen finns det en fågel till, och den finns egentligen inte i verkligheten, men den har en spännande innebörd. Fågel Fenix tror jag att vi känner igen ordet. Det finns en gammal judisk, egyptisk, fenikisk sägen om en fågel som efter många hundra år bränner sig själv på bål för att sedan uppstå ur askan till nytt liv. I sägnen om fågel Fenix så framgår det att den fågel som uppstår ur bålet eller kläcks ur ägget egentligen är den gamla i förnyad gestalt. Och den tidiga kristendomen tog upp denna sägen och gjorde den till en odödlighetssymbol. Och i den urkristna konsten så står fågel Fenix som en symbol för den uppståndne Kristus. Sådana bilder användes till exempel i katakomberna, i de underjordiska gravplatserna. De finns också i en del svenska medeltida kyrkor. Och det är viktigt att komma ihåg att de här tankarna om pelikanen och om fågel Fenix, de finns inte förankrade i någon bibeltext. Men det intressanta är ändå att båda de här, de talar om det mest centrala i kristen tro, Jesu död och uppståndelse. Och så plockade jag med en bild på en kyrktupp, det är Onsalas alldeles nybehandlade kyrktupp som är på bilden. Det är med all säkerhet så att kyrktuppens ursprungliga betydelse är fågel Fenix. Tuppen gal i soluppgången och förkunnar Kristi uppståndelse. Det hindrar inte att tuppen också av goda bibliska skäl har blivit en symbol för vaksamheten. Men den ursprungliga bilden tror man är faktiskt fågel Fenix. Ja, så skulle man kunna fortsätta. I ornitologin kan man hämta lärdomar av många företeelser i fågelvärlden. Även andra djur är ju nämnda. Gå bort till myran, du late. Ja, man kan titta på fåglarna, de är inte lata de heller. Och det finns många andra uppslag och associationer som kan leda oss på många spännande exkursioner i denna värld. Men jag tänkte sluta där jag började. En egen upplevelse som jag egentligen inte har kommit att tänka på förrän lite grann i efterhand. Och det handlar också om korpen. Araratsberg, där korpen enligt Bibelns text släpptes fri av Noa, det är ett högt berg. Det är mer än 5000 meter. För cirka 15 år sedan så träffade jag på denna korp som finns på bilden, den vitnackade korpen. Och den arten, den lever bland bergen på mycket, mycket höga höjder. Jag träffade på den strax nedanför toppen av Kilimanjaro på 5000 meters höjd. Toppen på det berget är ännu högre. Närmare himlen har jag aldrig varit stående på jorden, men man kan liksom inte annat än slås av tanken att korpen som släpptes ut ur arken på dessa höjder stannade kvar på de höga höjderna även efter floden. Det blir en liten upplevelse av att på denna plats där nästan ingenting kan leva, det finns fortfarande Noas svarta fågel. Den första varelse som flög ut ur arken efter syndafloden, den finns fortfarande kvar där som ett tecken på Guds nåd och Guds närvaro. Så kan fåglar predika för oss ur många olika synpunkter. Därför är det väldigt spännande med både ornitologi och orniteologi. Tack så mycket för det, att jag har fått förmedla detta. Jag kommer att spela ett stycke av Maurice Ravel. Han är annars mest känd för Bolero, men det här är ett lite mer stillsamt stycke som jag kommer att tänka på när Lingvall skulle prata om fåglar.
Det heter nämligen Oiseau triste, eller på svenska sorgsna fåglar. Och jag tänker mig just en sån här liten gråmulen dag som det är idag, när de sitter lite så här och hänger, kanske på en telefontråd. Men ibland kan man höra det här musikstycket, hur det liksom glimmar till och så flyger de upp och det blir liv och rörelse innan det går åter till stillheten. Thank you.
tackar vi för det fina musikstycket, Maria. Och tack Ingvar för ditt föredrag. Det var intressant och roligt att få höra anknytning till många fåglar som vi möter i vår vardag helt enkelt, och kopplingen till Bibeln. Så roligt att ha det här. Tack så mycket. Då ska du få leda oss i aftonbön. Varsågod. Låt oss be. Herre, så tackar vi dig för din underbara skapelse. Tack för att vi ibland till och med kan ana något om hur det var en gång i paradiset innan allt blev förstört. Hjälp oss att bättre ta vara på vårt uppdrag. Att se på och lära oss av fåglarna under himlen och liljorna på marken. Av korpen, örnen, duvan och sparven och många andra. Förlåt oss för allt det som vi i vår egoism och okunskap har fördärvat. Hjälp oss att stanna upp och förändra det som vi måste. Tack för att det aldrig är för sent för dig. Låt denna fastetidens dagar av eftertanke och stillhet visa oss nya vägar även här. Tack för att vi genom Jesus Kristus, hans försoning, hans död och uppståndelse kan få börja om igen. Tack för löftet om att en dag skapelsen ska befrias ur sitt slaveri under förgängelsen och allt ska bli nytt igen, så som du en gång menat. Tack också för denna söndag som nu går mot sitt slut. Låt oss vila under ditt beskydd och låt din välsignelse följa oss in i morgondagen. Så lägger vi våra liv i dina händer. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. I evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Då ska vi avsluta med en psalm som ju är lite av en kvällspsalm, som fågeln i sitt bo, 607 i psalmboken.